Ja, då är vi live från Studio 1 på Kungsholmen i Stockholm och det har blivit dags för debatt. Och jag säger varmt välkommen till Vänsterpartiets riksdagsledamot Linda Snecker. Tack så mycket. Och till Moderaternas riksdagsledamot Hanif Bali. Tack så mycket. Jag börjar med dig Linda. Om du vore statsminister, vad hade gjorts annorlunda under coronapandemin? Det är såklart lätt nu att vara efterklok och jag måste säga att jag tycker det är fruktansvärt för alla de som har fått nära och kära som har avlidit under det här haveriet som faktiskt har skett i äldreomsorgen. Vad jag skulle ha gjort nu när vi vet hur det har skett, det är ju just att satsa på äldreomsorgen. Ta bort springvikarier, ta bort osäkra anställningar, anställa mycket personal med säker anställning som har råd att faktiskt vara hemma och sjukskriva sig när man känner symptom. Jag skulle införa obligatorisk smittskyddsutbildning och se till att det fanns kunskap och kapacitet på äldreboendena, för det här har inte fungerat som det ska. Hanif Bali, om du vore statsminister, vad hade hänt? Jag hade nog tagit det här med asymptomatisk smittspridning mer på allvar tidigt, och jag var en av dem som varnade om det, nämligen att det handlar inte bara om de som kände symptom och stannade hemma, utan det var massor av människor som inte kände symptom och gick till jobbet och blev till och med testade på väg in till jobbet alldeles oavsett anställningsform och blev och förde smitta vidare. Och det här var någonting som många varnade för men som ignorerades, så det fanns inget ledarskap i den frågan tyvärr. Nu är det budgettider. Förhandlingarna pågår mellan regeringen och samarbetspartierna. Magdalena Andersson, finansministern, hon har lovat 100 miljarder i ett stort återstartspaket. 100 miljarder, hur ska de prioritera? Var ska pengarna användas, tycker du? Jag tycker det här är oerhört mycket pengar som verkligen behövs, och nu måste vi se till att pumpa ut pengar ut i välfärden. Vi kan inte ha det som nu efter en pandemi att Nya Karolinska varslar sjukvårdsanställda. När vi ser hur mycket de har jobbat. Nu måste pengarna ut i sjukvården, ut i skolor i utsatta områden. Vi måste rusta Sverige, för vad pandemin har visat, det är hur viktigt en stark välfärd är. Annars är det kört. Hanif Bali, hur ska pengarna användas? Jag tycker det är rimligt att titta på kommunernas och landstingernas utgifter också och faktiskt då försöka hjälpa till och stärka upp där. Det finns inget fel att göra det i en lågkonjunktur. Därutöver så borde man även satsa på tryggheten. Det tycker jag är en fråga som inte har prioriterats. Polisen borde få mer resurser, borde mer resurser till kriminalvården. Men också effektiviseringar där. Det är en djupt ineffektiv organisation vi har när det går om våra fängelser. Svenska fängelsen kostar i snitt ungefär 10 gånger mer än EU-genomsnittet och 3 gånger mer än Danmark. Och det är helt orimligt att det ska vara en sån stor budgetutgift att hålla kriminella borta från gatorna. Här verkar ni vara överens. Du står och nickar och hummar. Mer pengar till rättsväsendet. Mer pengar till rättsväsendet, mer pengar till tryggheten. För det är allt för många idag som inte upplever trygghet, som inte vågar gå ut i sitt bostadsområde, som är rädd för att antingen bli skjuten eller våldtagen. Det här måste vi ta på allvar. Det är superviktigt. Fler poliser, vi måste ha trygghetszoner med trygghetsvärdar. Vi måste se till att vi har en socialtjänst som kan fånga upp människor som är på glid. Jättesatsning. Och har vi 100 miljarder som Magdalena Andersson kan pumpa in, då måste vi se till att stärka tryggheten i samhället. Om vi tittar på hela landet nu då, vad är mest brådskande att lösa? Är det den bristande landsbygdsservicen i landet? Eller är det problemen i våra utanförskapsområden? Vad säger du Hanif? Det mest akuta och det är just problemet med landsbygden, det är ju så att säga en långtgående trend som finns då. Men det just akuta stora problemet vi har är faktiskt det är kriminalitet och det är utanförskap och den segregation och den ghettofiering vi ser i, inte bara i våra storstadsområden. Förut var det här bara ett storstadsfenomen. Nu är det i varenda liten bygd som finns i det här landet poppar upp utanförskapsområden. Och det här måste vi göra någonting åt. Och då handlar det om att säkerställa ordning och reda, trygghet och säkerställa att lagens och statens våldsmonopol gäller där också. Och tyvärr ser vi inte det nu. Nu ser vi att, vi kunde se i Göteborg häromdagen att det är de klankriminella som gör upp om när det blir fred och trygghet i staden, inte polisen.
Håller du med om den beskrivningen? Jag håller med om att det är alldeles för stor skillnad mellan stad och land, landsbygd och förort, och att båda de här platserna är enormt övergivna idag utav svensk politik. Det satsas inte för mycket, varken i utsatta områden eller på landsbygden. Som ledamot i justitieutskottet så är jag djupt förbannad rent ut sagt på hur gängkriminaliteten har utvecklats. Här har regeringen misslyckats. Man har inte fått stopp på varken utsattheten, fattigdomen eller skjutningarna. Det är ett misslyckande från regeringen. Nu har man chansen. Nu finns det en stor budget. Skapa trygghet i våra utsatta områden. Det är oerhört viktigt. De här personerna ska inte gå fria ute på gatan. Det ska undersökas vad de har gjort för brott. Det ska åtalas och de ska in på anstalterna. Och det här är en jättemärklig retorik från Vänsterpartiet. För ni vill ju ha halvtidsfrigivning. Ni vill ju halvera deras straff. Och samtidigt säger du att de inte ska vara ute på gatorna. Det går inte ihop. Hur ska människor känna trygghet när de blir dömda för ett brott och sen är snabbt ute på gatan igen? Alltså, din retorik och din politik går inte ihop. Om vi ska se till att få trygghet i de här områdena så handlar det om en handfull kriminella individer per område. Och de här måste låsas in. Och de måste låsas in så pass länge att människor kan känna trygghet och att de blir tillräckligt gamla när de kommer ut. Att de inte är i sina mest brottsaktiva år igen. Det handlar om inkapacitering. Och det är så man ser till att utöka tryggheten. De här andra modellerna som man har försökt med ganska länge, som jag tror Linda Snecker kanske är den sista, i alla fall på ett retoriskt plan, sista försvararen av. De har ju, det är ju det som har misslyckats. Det är ju den politiken. Vad svarar du på det där? Vad vi vet om skjutningarna, det är att det är unga aggressiva män som är ute och skjuter på varandra. Och de här, de ska inte gå fritt på våra gator. Du vill inte ha halvtidsfrigivning till dem? Jag vill att personer sitter på anstalt som för övrigt är överfyllda för att vi inte har en tillräckligt bra kriminalvård. För att regeringen inte har satsat på att bygga tillräckligt många anstaltsplatser eller häktesplatser. Mm. Men vi måste se till att låsa in unga personer under riktigt, riktigt lång tid. Vad som garanteras då är att de här kommer ut som riktigt kriminella vuxna. Nej, det kommer komma inte ut gängledare om vi inte ser till att kvaliteten inne på anstalterna är tillräckligt bra. Så. Och där finns det ett parti som på allvar diskuterar innehållet på kriminalvården. Det är mitt parti. Ditt parti är överhuvudtaget inte intresserad om innehållet. Ni är helt fine med att låsa in människor på lång tid och sen släppa ut dem som gängledare. Vi kan ta exempel. Vi kan ta exempel på misshandelsbrott. Den genomsnittliga misshandlaren i Sverige sitter en månad i fängelse. Programmet för att ge den vård, alltså det kortaste programmet som finns, ligger på 6 månader. Mm. Hur går det ihop? Och då vill du halvera det till ett halvtid. Du svarade inte på frågan. Vill du att de gängkriminella ska ha halvtidsfrigivning eller inte? Jag vill att personer som kommer ut på anstalt är beredda att gå in i samhället. Att lämna kriminella beteenden, att ta ett jobb, en utbildning, är svaret ja skaffa eller nej? Bostad. Du vet mycket väl att Vänsterpartiet vill ha en professionell kriminalvård. Okej, men är det ja eller nej på halvtidsfrigivning? Vi vill att personer som kommer ut från anstalter ska kunna komma in i samhället igen. Men ditt parti... Det är jättegulliga ord, men är det ja eller nej? Är inte intresserad utav det, Hanif? Okej, jag fick ett svar på frågan ja eller nej. Jag hoppas att de som vill gjorde du, det kan väl höra av sig till mig. Vi är helt frågan. För den frigivningen som finns idag i svensk politik, i svensk kriminalvård. Men gick du val på halvtidsfrigivning? Vi ska vidare, vi ska hinna med ett ämne till. Tiden går snabbt när vi har en hetsig debatt och det gillar vi ju för sig. Men nu ska vi tala om public service också. Hanif Bali, du har sagt att public service aktivt motarbetar de borgerliga och att SVT och Sveriges Radio inte kommer att skärpa sig om deras existens inte är ifrågasatt. Hur ska framtidens public service se ut, menar du? Jag tycker att man borde titta på England, hur BBC gjorde en, tillsatte en kommission och sen gick igenom de olika fallgroparna som fanns med både bias, kanske åt det ena hållet eller andra hållet, och sen verkligen rannsakade sig själv och sen gjorde ett par reformer. Man flyttade på vissa människor, man skar ner på vissa saker, man satsade på vissa andra och därmed lyckades upprätthålla en mycket, mycket bättre balans än vad man har idag. Den självinsikten kommer vi inte nå om public service, om det inte går att diskutera public service, utan att den som någonsin ifrågasätter hur public service funktion är blir utmålad till någon form av urbanist eller att man vill ha det som i Polen eller 30-talets Tyskland. Och det är inte ett seriöst sätt att bedriva debatt på. Linda Snecker, hur tycker du att framtidens public service ska se ut? Den ska vara fri.
Den ska vara oberoende, den ska vara skyddad, för vi ser idag att väldigt många auktoritära stater, det första de gör det är att gå på fria journalister som du, Niklas. Det är du som ska tystas, det är Expressen som ska tystas, det är public service som tycker ska tystas. Tycker du att Hanif Bali hör till dem som försöker tysta journalister? Ser vi på hur vinklad public service är, till exempel i valet 2018, så var det så att public service mer gynnade borgerliga partier än rödgröna partier. Och kollar vi på fakta så är det så. Sen kan Hanif ha olika, är det ett problem? Sen kan Hanif ha olika känslor och upplevelser, men det får stå för honom. Jag vill ha journalister är fria att granska makten, granska mig och Hanif vad vi håller på med och att vi är fritt och stort och bra public service. Ja, alltså, om det är så att de public service gynnar oss så är det inte så himla bra det heller. De ska väl inte gynna någon? Är inte det som är poängen? Det är exakt emot, det som är poängen. Fri public service som får granska alla som inte är vinklade åt något håll. Okej, men nu sa ju nyss att de var vinklade mot oss. Det är väl inte bra? Då borde man kanske, enligt de undersökningarna kanske, som har gjorts i senaste valet så är det så att public service gynnar borgerliga partier. Ja, men då är det väl inte bra då? Att nej, de gör det? Nej, men då borde man kanske göra någonting åt det. Och men det borde man, och den men Hanif Bali, din uppfattning är väl tvärtom att... Nej, men tittar man, det de gör är att de slår ihop Centern och Liberalerna med oss och sen så då visar det sig att de gynnat oss lite mer. Men om man bryter upp partierna enskilt ser man att de långt till höger är missgynnade, Vänsterpartiet är missgynnade, men Centern, Liberalerna och de partierna i mitten är väldigt gynnade. Och där är ni ju egentligen överens om att det är inte okej. Okay, att man missgynnar något parti. Donald Trump, han har skrivit under en presidentorder om att förbjuda videodelningsappen TikTok. Och flera länder överväger nu liknande beslut. Vad säger ni? Är det så man ska hantera TikTok? Jag tycker inte så man ska hantera sociala medier överhuvudtaget, utan de måste få finnas. De är sätt för människor att uttrycka sig och dela med sig av sitt liv. Och väldigt många gör ju det också. Men det måste vara en större medvetenhet om vilka som faktiskt äger de här apparna. Och framförallt vad all de här fotorna, våra barn, våra husdjur, våra maträtter, vad all den här datan som vi frivilligt matar in faktiskt kan användas till. Och den kunskapen, det pratar vi för lite om. Hanif Bali, TikTok. Nej, jag delar samma uppfattning som Linda, utan jag tror inte förbud är rätt väg att gå, utan då kommer det snarare byggas konstruktioner där man hemlighåller egentligen vilka det är som styr. Det är väl jättebra att vi vet vilka som äger TikTok och hur den datan kommer att användas. Till sist då, ni är båda aktiva i sociala medier, det vet vi. Ni finns på Twitter och ni finns i andra sociala mediekanaler. Ni utsätts båda för hot och hat på nätet. Är dagens lagstiftning på det här området tillräcklig? Vad säger du, Hanif Bali? Jag tror lagstiftningen är tillräcklig, men problemet är att polisen inte... Ja, jag förstår dem. Det är klart att polisen har... De har gängskjutningar att prioritera. De har våldtäkter att prioritera. De har inte tid att prioritera att någon har liksom varit full och skrivit något elakt till mig på nätet. Liksom. Och jag har full förståelse för det. Men jag tror lösningen är inte att ändra lagstiftningen. Jag tror lösningen är att lösa de andra problemen, nämligen gängbrottsligheten och våldtäkterna och allt det där. Så polisen har resurser att ägna sig åt den mindre allvarliga brottsligheten också. Linda Snecker, sociala medier. Har vi en tillräckligt stark lagstiftning idag? Jag tror att vi har det, men jag håller med Hanif om att polisen ska kanske inte prioritera dumma saker som skrivs mot honom och mig. Men vad som oroar mig ju är hur den vanliga gymnasietjejen som känner att nu vill jag börja twittra politiskt, jag vill börja engagera mig, så får man ett enormt ras utav hat mot sig. Det är ens utseende, intelligens, hur man är och gör och tycker. Alltså det är så enormt mycket hat som är till för att tysta personer. Och det här gör mig väldigt, väldigt rädd, för det här är också ett hot mot demokratin. När unga människor inte vågar engagera sig, känner att de inte vill engagera sig, just för att det är enormt hat där ute. Det är ett jättebra. Delar du den analysen? Ja, men jag har sett när han så här, som en mentorer åt och så på nätet som ja, men någon 16-åring som skriver någonting och ja, är man 16 så är man väl inte helt perfekt i sina yttranden alltid varje gång, men man bedöms nästan väldigt, väldigt hårt och då kan det bli väldigt hårda ord och stora drev mot den som man kanske inte är redo för när man är så pass ung. Vi hoppas på ett bättre samtalsklimat i sociala medier. Stort tack för att ni kom hit, Hanif Bali och Linda Snecker.